Vi har en årliga nätverksträffen. I år är det på Brålsta golfbana. Då har vi våra nätverkare här som ska ut snart och spela 18 hål med fantastiska priser. Ja, Rickard, då är vi byter Karlberg mot Brålsta och fotboll mot golf. Vi har Kapos och er och Fåre och några andra bakom oss här. Hur ser du på dem som golfspelare? Nej, jag måste säga att jag är imponerad av dem allihopa. Jag har ju problem med ryggen sedan långt tillbaka, mycket golfande, så att annars hade jag gått dit och visat dem hur det ska gå till på riktigt, men jag tycker de sköt sig bra. När du ser här så just Ero då som kraftfull kille, är det någonting som även speglas i hans golfspel? Jag tycker klubban ser väldigt kort ut. Jag vet inte, det är någonting med tekniken där som fallerar. En som inte är här på driving rangen utan ute i tävlingen och spelar är Amin Afane, och han har tydligen inte spelat golf någonting, men han gick direkt in i lagtävlingen. Vad säger du om självförtroendet? Alltså det är en ung herre att imponeras av, det måste jag faktiskt säga. Det är som du säger, han har inte lirat någon gång, men han går ut och kör. Och han ämnar vinna hela alltet. Nej, det är faktiskt imponerande. Psyke på den killen alltså. Det går bra, det är en väldigt kul upplevelse. Första gången jag spelar och jag har bra med självförtroende. Det måste ju vara det, att just att aldrig ha spelat och direkt gå in i lagtävlingen. Det säger hon del av självförtroendet. Ja, jag har spelat mycket bandy så jag trodde det var samma, men det var inte det. Men det är bra, det är väldigt kul i det. Jag har 2-3 riktigt bra spelare så de hjälper mig väldigt mycket. Vad får du för tips då? Vad säger de? Att bara pricka bollen för det första. Men jag har prickat den, jag hade ett slag, det var riktigt bra. Det gick upp i luften som länge. Men jag känner det är väldigt kul och en väldigt bra upplevelse. Någonting som många som börjar spela golf upplever är det här att man bara vill ta klubban och slänga typ i sjön. Har det varit på gång? Nej, jag satsar mer på att försöka sätta dem med så lite slag som möjligt. Så det, för mig det är det lite mer avancerat. Var är den? Jävla, ja, den är uppe till höger. Den är jävligt hög i alla fall. Ja. Dina lagkamrater här, hur sköter de sig? Det ser lite ringrossigt ut, måste jag säga. Om jag har förstått det hela rätt så är det Ishi, Höjkur och Karlgren som är de bästa i laget. Hur har snacket gått inför tävlingen? Så ja, jag tycker... Jag vet faktiskt inte så mycket om golf, men jag ska vara helt ärlig. Jag träffar bollen i alla fall. Men det är alltid något? Det är alltid någonting. Jag ska kolla nu när jag ska göra det här slaget. Riktigt bra. Du har finish players här då. Vi har börjat lite knackigt, men vi har räddat par på alla håll i alla fall, så att det är på bättringsvägen och vi har grym stämning i vårt lag, så att jag tror vi kommer spela bättre och bättre under dagen. Är det du som bär liksom laget under dina axlar eller är det mer en freeloader här som åker med? Nej, jag åker bara med just nu faktiskt. Jag har börjat lite knackigt, men jag hoppas att jag kan bidra mer om några hål. Och Höjkur undviker favoritskapet och lägger över det på dig. Hur känns det? I och med att han vann förra året så är det bara ren bullshit. Så att, nej, men det är svårt. Det gäller att man kommer i ett riktigt bra lag. Och i år tycker jag faktiskt att jag har skramlat ihop ett riktigt bra lag. Så att, ja. Nej, han gör rätt som att lägga favoritskap på mig. Jag kommer vara med i täten i alla fall, det kommer jag vara. Ni har väl hunnit en 4-5 hål kan jag tänka mig. Hur har det gått? Upp och ner. Men det är så det går för er. Bollen går upp, bollen kommer ner. Adidas är här. Hur går det för er? Ja, jag tycker det har gått bra än så länge. Vi är jättenöjda. Jag tror vi har spelat 6 eller 7 hål. En birdie och 6 par tror jag det. Så det är vi nöjda. Och du har fått med dig kapten Nisse Johansson också i laget. Sköter han sig? Ja, jättebra. Puttar bra och är duktig. Spelar bra. Så det är jag jättetrevligt på banan, än så länge i alla fall. Hur är det på de här olika nätverksaktiviteterna som AIK gör? Du brukar ju vara med. Jo, men det är trevligt. Det är ett sätt att träffa andra partners och andra sponsorer. Så att vi försöker vara med så mycket vi kan. Hur har det gått för er än så länge? Ja, det är väl mycket par. En eller två birdies har vi, men mest par idag. Så det är väl okej. För mig är det enormt bra. Men det är ändå en skön umgängessätt här att gå omkring några stycken och det är väldigt fint väder och allting. Ja, det är jättekul. Det är ett bra sätt också
för oss nybörjare om man säger så, och man får spela på lite bättre bollar än vad man är van vid, så det är kul. Ja, Mikael, ni lät väldigt exalterade på hålet här precis. Vad var det som hände? Ja, alltså nu vet ju jag att du inte filmade, men jag satte faktiskt en birdie, en riktigt lång putt, så att det fanns anledning att jubla. Ni har väl kört den kanske 4, 5, 6 hål? Hur har det gått för er? Ja, vi har kört 5 hål nu och vi har gjort 2 par och 3 birdies. Vi har startat bra, men jag sa just det att det har ju Volkswagen Friends Arena och Simon att tacka för. Sen får jag avsluta på grin. En fantastisk stämning. Man kan ju titta på, vi följer upp tisdagskvällens fina event hos Svea Ekonomi inför landskampen med den här dagen. Och det är fullsatt på alla lagen och det har varit en bra lunch och ett fantastiskt prisbord tack vare våra partners. Och otroligt god stämning ute på banan.